känner jag varandra. Ja, precis. Det är ju... Och det fattar man ju. Ja, men man... Det, ja. Ja, men vi ska vara stenhårda med eftervården. Vi spinner till Melanie. Det är det man är... Jag ska gå och sätta händerna först nu här. Kommer ni god? Snälla. Är du bäst? Ja, det är nu gör jag så att du sitter och tittar rakt mot mig. Precis sådär, perfekt. Nu börjar jag sätta prickarna här. Det var jag tycker att du ska ha i morgon. Superfattig. Jättebra. Jättebra. Nej, kolla mamma. Jag tror att du kollar uppifrån, ser du nu? Ja. Den andra framsnibben sådär. Ja. Kanske det blir en växer också. Nej, men den är mitt i. Mm. Annars så tar jag upp den lite, att jag sätter den. Lite över där. Ja. Vet du vad jag har gällat min hund på upp här? Nej. Här är det här gamla. Här? Det är det här du har för? Nej, men det är inte samma ägare. 100 år sedan alltså. Nej. En massa hund av 1 år. Ja. Det blir kallt. Får jag få med en Marelle? Det åker så här. Sätter du först? Det blir kallt och den här svart. Den här lösen som jag gör. Det är sådana som man brukar tvätta händer med. Precis. Jag tycker inte att det ser gott ut. Vi kan säga att ring du har på dig på fingrarna. En nalle. Vi gillar nalle. Det är nästan övningarna lika bra. Det är fint. Det är fint. Kommer jag sätta fast örhängena. Så räknar jag med 1-3. Och då säger hon, då kommer jag säga klick. Och då är allting klart. Då får man en godis här efteråt. Vad bra Melanie, så slipper du hålla på. Vad heter det Melanie? Det straffas nog. Jag ska du gå samtidigt. Nu sätter jag bara med fast den. Nu sätter jag bara med fast den. Det är ju så bra för när jag har sagt klick, då är det klart. Ett, kan du räkna? 1, 2, 3. Klart! Bra, bra, bra! Det är klart. Den bara försvinner. Ja, precis. Samma när du ramlade igår. Örhängen. Gud, så fint. Var det du som har valt själv? Jag tog godis här. Varför du var så duktig? Ja. Bra jobbat! Bra jobbat, Melanie. Men det försvinner snart. Kom ihåg när du ramlade igår. Så tror jag man visar rätt. Titta vilken fina örhängen du har! Det var snyggt, du gjorde på oss. Det är jättestämt att du skulle göra.
Det är liksom bara ett klipp och det är klart. Hallå, hej nu. Härligt. Bra. Vet du vad som är viktigast idag? A few moments later. Kolla ingenting. Kolla på den där videon och se vad Melanie är också. Titta nu på din video, Melanie. Okej, räkna igen. Vad gör min ett då?